Ja, utställningen har ju döpt till Thousand Layered Colander, som betyder tusen lager durkslag. Och det kommer sig från en konkret situation när jag står och diskar i mitt andra boende då, uppe i Sandviken. Och ska diska ett durkslag och märker att ett durkslag flyter väldigt dåligt, för det läcker in vatten väldigt fort. Och då leder det till en diskussion om hur man liksom, medan durkslaget sjunker, så bygger man liksom på ett ytterligare skrov av durkslag. Och då kanske man fördröjer den här sjunkningen med några sekunder. Och så kan man bygga på ytterligare ett lager. Och såg det ganska direkt som en bild av hur vardagen ser ut. Hur man liksom i vardagen försöker att hålla det här vansinnet stången. Inför den här utställningen nu då, så har jag, tycker jag att jag har sagt sånt som att jag har helt bytt stil och sådär. Och det har jag det kanske inte gjort, men jag har gjort en helt klar en fokusändring, förändring. Jag har gått mycket närmare det jag ska måla av och mina motiv. Och liksom inte bara närmare rent geografiskt, utan närmare känslomässigt också. Jag har ju målat av egna bilder, men även bilder jag hittar på internet och YouTube-klipp, gjort frysningar och så här, av människor som jag inte har någon som helst relation med. Även målat av landskap som ligger på väldigt långt avstånd, och målat av byggnader där jag inte själv någonsin vistas, så där byggnader jag råkar gå förbi, men som ändå finns i mitt liv då. Men ändå, det har funnits ett litet känslomässigt avstånd mellan mig och mina motiv. Nu har jag verkligen blivit inga övriga jämförelser, men ett slags Carl Larsson-person som målar av mitt hem sådär, och detaljer i min bostad. Och det har känts det känns jätteosäkert, tycker jag. Jag har verkligen undrat vad jag håller på med och undrat hur det ska tas emot eller vad folk ska säga och sådär. Samtidigt så tror jag att sådana känslor är ju helt avgörande för om det ska bli en bra utställning. Så man måste ha ett mått av osäkerhet, tror jag. Man kan inte safea och göra någonting man är allt för säker på. Det är ett risktagande såklart, och det är ju ingen risk. Ingenting kommer börja brinna eller explodera eller något, men det är ändå ett visst mått av risktagande. Och det jag har gjort då den här gången, det är att jag har målat av hem, och jag har även blandat in personer som jag bryr mig om i de här bilderna. Människor som jag känner och använt dem i bilderna. Man kanske skulle kunna gå ännu längre, och det kanske jag kommer att göra också, jag vet inte. Men det är också nytt för mig. Rent tekniskt har också hänt någonting, tycker jag. Jag har från att ha jobbat väldigt långsamt och mödosamt med bilderna, så har jag åtminstone stundtals i bilderna lyckats få upp någon lite mera flyhänthet och jobba lite snabbare, lite mera intuitivt. Sen så finns det så här återfall i pillerier också, men det kan det väl få göra. Jag har även för första gången på något sätt medvetet försökt att jobba med ljus i bilderna. Jag har varit väldigt avståndstagande mot att jobba med ljusskildringar. Jag har tyckt det har varit helt ointressant tidigare. Kanske för att jag inte har bemästrat, jag vet inte. Och jag vet inte om jag bemästrar det nu heller. Det ska visst vara väldigt svårt, har jag hört. Men det är ändå en faktor som jag har tänkt på, att jobba med ljus och närhet och personligt engagemang. Jo, en sak med den här utställningen då, jag pratar väldigt mycket om förändringar. En sak är ju ingen förändring, utan på ett sätt har jag ju
känns det ju ändå att jag följt ett spår. Jag har ju väldigt ofta berättat om mitt liv som jag lever just nu. Och det här är en fortsättning på det, fast jag har ju gått in och blivit väldigt, vad är det man säger, intim men inte privat. Eller privat men inte intim. Så att det är ju fortfarande saker som jag ser omkring mig. Och det är någon slags, jag gillar ju berättelsen. Det har jag ju hållit på med alltid i bilderna. Och det här är ju också en berättelse, tycker jag. Inte minst när man ser alla målningarna ihop, så tycker jag de bildar en berättelse om ett liv eller om en livssituation eller något sånt där. Det är ju så att jag sedan några år tillbaka lever på två håll. Att jag är varannan vecka i Stockholm och varannan vecka i Sandviken. På grund av egna val, men en lite mäckig livssituation. En separation och ett nytt förhållande och barn kvar i Stockholm och sådär. Så det har lett till att jag pendlar fram och tillbaka. Och jobbar på två olika håll också. Och är borta från mina barn varannan vecka och är borta från min flickvän varannan vecka. Och några av de här bilderna jag målar är från början MMS som jag får från min flickvän då. Saker hon vill berätta för mig om saker som har hänt eller saker hon har köpt eller något sånt där. Och när jag började få dem där så tyckte jag att det var någonting i mig som fick mig att vilja måla dem där. Och det är ju nog ganska likt det här att sitta och leta bilder på internet. Sådär. Men fast nu får jag dem och nu har jag en relation till dem. Nu är det någonting som de försöker berätta för mig. Och i början när jag tänkte på det så var det någonting jag tänkte att det kanske inte är så viktigt. Eller det är till och med kanske någonting jag inte ska prata om. Det blir lite sådär. Det känns lite konstigt att ens flickvän matar en med bilder man målar. Sådär, eller, men så började jag tänka att det här är en ganska fin bild. Tillkomsten är en ganska stor del av verket, tycker jag. Att det handlar fortfarande om det här a thousand layer colander. Att det handlar om att hålla vardagen igång och anomalierna borta. Så det finns flera målningar här som är ganska rakt av från MMS som jag har fått. Jag tänker på den här med blommorna. Blomsterlevernet. Hade jag, den här klassiken, hade någon kommit och sagt till mig för 3 år sedan att jag ska till min nästa utställning kommer jag ha med så här, ett ganska basic blomsterleven, hade jag nog inte fullt köpt det resonemanget. Men nu finns ett blomsterleven. En rolig sak med just den målningen är att den råkar vara tagen samma dag som vi kommer hem från Uppsala. Jag och min flickvän, när hon har varit på anställningsintervju där för en doktorandtjänst som hon senare fick och nu ägnar sitt liv åt. Som var en som stor dag i hennes liv. Så att det är lite kul att det är just den dagen, för det är blommor som plockades när vi kom tillbaka från Uppsala och det är de kläder hon hade valt att ha på sig på intervjun. Sådär. Det är ju ingenting som är kanske tillför bilden något för någon annan, men det är en detalj som inte är helt ointressant för mig i alla fall. Pärlhyacinter och en pingstlilja och en, vad heter de här fina som hänger ner, gullviver, är det? Bra. Ja. Så det är ju en story. Det finns en målning till som är på högkant och det är ju den här med negligén, eller vad man ska kalla det där konstiga plagget. Det är ju en av de här bilderna som är från ett MMS då. Det är ett loppmarknadsfynd. Det finns en sån här loppmarknad i Sandviken som heter Onio-magasinet. Så kanske, nu när jag berättar det kanske det sprider sig, men det är så fruktansvärt. Man kan göra såna bra fynd där.
Det så, den här negligén kanske kostade 15-20 kronor i inköp och är underbar. Jag vet inte om, om någonsin har haft den på sig, men den är väldigt, väldigt fin. Och det kom ett MMS då. Och det var ju också så här högkant. Och det var bara att foga sig där och göra en högkantsbild. Om man ska prata om en anledning till att jag håller på med konst överhuvudtaget, eller vad jag får ut av det, så är det ju inte då kanske att jag lyckas förmedla ett budskap till någon. Så där. Jag tycker att man ska vara väldigt generös mot konstbetraktaren, att de får tycka ganska som de vill om ens bilder, och inte, man ska inte komma och rätta dem om de har missförstått någonting. Jag har hållit på så länge med konstnärlig utbildning och konstnärlig verksamhet, så att jag har diskvalificerat mig själv från att göra någonting annat, så att det finns liksom inget annat val för mig. Men det jag får ut av att jobba är dels det här när man kommer in i det så kallade flowet, eller in i bubblan, att man verkligen är ett med jobbet. Och det är inte alltid man uppnår det, men ibland kan man märka att det har gått så här 4 timmar. Och så har man inte fattat det, för man har varit så inne i jobbet. Och det är väldigt bra spenderade 4 timmar. Och det är en del av kicken. Men en annan del är ju det här att bli färdig med en målning som man har slitit med. Och sen när man sitter och tittar på den så tycker man den är bra. Som jag hade då ett ögonblick här om veckan med en av målningarna till utställningen. Det här porträttet med 2 änglar vid sidan av huvudet. Den målningen har bråkat jättemycket, och jag påbörjade den redan ganska snart efter att vi pratade om efter att vi bestämde när utställningen skulle ske, och det gjorde vi kanske nästan ett år innan februari 2013 då. Och då gjorde jag en målning med det jag liksom försökte använda mig av någon kliché i bildvärlden, och det var ju den här med den goda ängeln och den dåliga ängeln, det dåliga jaget och bra jaget som försöker få en och det dåliga jaget som försöker få en och göra dåliga saker, och så är det bra då som försöker få en att vara en bra människa. Och så tänkte jag måla en sån där bild som jag vill på allvar, så här jag använder mig av den här klichébilden, men jag gör bild på fullast allvar, och det där havererar fullständigt, den målningen. Så den ställdes åt sidan, och så tog jag fram den nu här ganska nyligen. Ändrade ganska väldigt mycket på den. Ändrade hela porträttet i mitten. Beskar bilden ganska mycket. Gjorde en ny bakgrund och sådär. Och när jag hux flux satt här i ateljén och var färdig med den så... Ja, det blev att jag satt nog och kollade på den 1,5 timme. Och tyckte det var kanske det bästa jag någonsin hade målat. Allting i bilden som hade varit tveksam bara föll på plats där. Ja men det är ju det och det och sådär. Och det kanske var en av de bättre bilderna som har målats överhuvudtaget. Punkt. Och någonstans så var det en liten del, någon så här nykter del av mig som visste att det är nog inte så här. Och om imorgon när du vaknar så kommer du inte tycka så längre. Men ändå då att ge sig den här 1,5 timmen av att sitta och titta och liksom njuta av sitt eget verk. Det är ju jätteskönt. Det måste ju få vara en av anledningarna till att man håller på. Det skadar ju ingen annan så där man sitter och verkligen frossar i hybris i 90 minuter. Det är ju bättre än att kolla på en kassfilm. Så det var... Och då tänkte jag, jag ger mig den här stunden. För det här måste ju vara att få sitta så här och njuta av den här bilden. Snart ska den vara med på en utställning och vem vet, den kanske säljs. Jag kommer aldrig mer att se den i verkligheten. Men nu har vi den här 1,5 timmarna tillsammans. Så ska vi liksom göra det bästa av den situationen. Det är inte alla målningar det blir så för men i allmänhet så här när jag jobbar inför en utställning. Jag vill ju väldigt ogärna lämna ifrån mig målningarna. Man skulle kunna tänka sig att det var smidigt att lämna målningarna till galleriet.
i den stunden vara färdiga liksom, och så frigör man utrymme och sådär. Men jag vill gärna ha de här målningarna hos mig så länge som möjligt i en utställning, och jag vill gärna se dem i en grupp så här. Har de bredvid varandra och så här, och har det gått bra i ateljén så är det, det är det bästa som finns att ligga och med sina målningar. Nej, men att ha dem i alla fall så där inom synhåll som jag har här i den här arbetslokalen då. Sen när jag jobbar i Sandviken så brukar jag ta kort på målningarna med telefonen, så ligger jag och tittar innan jag somnar på mina egna målningar. Det kan ju vara, då är de under, då kan det vara att jag funderar på vad som ska göras med dem, och det kan vara liksom ett sätt att se dem på. Men det är så här, det är en inte så lite njutning i det där, och se den här utställningen växa fram och ha, vara i den där världen.